fans att köra detta gamet med. MP3 game, woo! Vadå Hampe? Jaha, du kör med Hampe. Skypar inte ni då? 3, 2, 1. Nu måste ditt band dra igång. Ja, det blir den. Nej, jag trodde man... That's how we're doing in Sweden. Come on. Nu satan. Smeller det. Kom igen. Ja. I'm a best in this game när jag är skitkastare då. Fan, lag. Lag. What the? Ah. Okej. Så vi göra det då. Så. Ja. Jävlar. Fuck ta det. Fuck.